god jul! Ja, kanske är lite fel säsong, men... Men du är inte klok, Peder. Det är för mycket. Men du hade ju önskat, eller? Du visste jag skulle få den. Ja. Kanske hade det på känn. Alltså, det känns inte som att jag har någonting att ha på mig på den här jullunchen. Men du har väl massa fint. Kolla på mig. Lite lagom julfin så här. Det räcker. Är det kallt? Ja, ganska. Eller friskt, liksom. Det är ju jätteskönt ju.